Den goa, riktigt goa historien är att jag har blivit friskmäld i dig den 1 oktober. Så nu är det helt grønt lys till att bara ge full gas. Det är inte något vi ska ta höjd för med huvudet längre. Nej, ja, det hade ju varit gott visst det liksom inte försöker sikta så många gånger. Men ja, ellers ska det inte vara någon problem. Ja, men jag hoppas att jag kunna komma gott in i truppen igen och försöka ta en plats och få någon minut i målet. Ellers bara komma i form. Det har såklart varit riktigt hårt någon gånger. Det har gått i perioder. Och ja, jag hoppas att jag har lärt mig en del av mig själv och ska försöka bo det till på en positiv måte nu framöver. Ja, men jag hoppas att det är samma Martina Törn som alltid ger allt av sig själv, både på och utanför banan. Sen får vi se hur långt det räcker. Alltså, mästerskapet är ingenting jag tänker på. Jag vill först komma på benen i Randers.